Rädda då. In combat. Finns jävla fort. Är det här man brinner? Ja, det. Här kan vi inte göra någonting. Vad fan gör du då här eller? Vi ska ju mötas. Det låg någonting under trappan igen. Ah! Vad som händer? Jag spawnar killar zombies. Archer, den är. Ge för att de bara kan se ta dem. Du kan ta M16 i min väska. Vad ska jag med den till då? Upp. Jag gillar den. Längre som den. Vart är det? Är det uppe eller? Jag vet inte igen. Det är en grej. Man kan fruka tonen där jag stod. Jaha. Det är riktiga kläder. Soldier Shark. Va? Soldier Shark. Ja, vet. Det är för magre. Va? Vet du hur många M4 magre jag har? Vi kan lägga lite väskan. Jag har lagt in alltså. Du har två AK1 mag i din väska också om du skadar. Va? Du har två AK1 mag om du skadar i din väska också. Ja, ja. Nu då? Finns det objekt AI? Det är ju bara vi till dig. Och då hittar vi det där borta eller något. Ja, jag tog alla dina ensök till mig. Jag kanske lyckte lite tillbaka. Jag har dina fyra. Eller tre. Så. Jag har fyra just nu. Måste vi ha den stora base? GG. Ja. Döda honom. Ta däcket. Ta däcket du, jag har ingen plan. Jag ska bara lägga en grej. Så bilen är här nere, släpp mig. Ja, ta däcket nu. Vad är han som bil? Vad är det för bil då? Ja. Du har lootat bara räcken av. Han är inte grönt. Va? Han är inte grönt där. Nej, det. För mig var det. Det är inget 17, AKM, AKM. Är det så var det inne? Va? Är det så var det inne? Ja. Fan, vi skrattar AKM innan det. Jag vet. Ah, skjut om den. Va? Ja, ah, där. Vad sa du? Alla fler är framme. Bäst. Nej, stå still! Tack, okay, Samuel. Han fick där borta. Ja. Left back. Det är helt ju. Aha. Det är den helt nu. Nu har jag lagat det. Jag har snabbat som. Han är det. Det är ingen. Jag ser inte som mitt bil nu.
Är det tomt i bilen? Ja. Jag kan inte gå in. Håll och åker med mig, jag kan inte gå in. Monster. Jag kan inte gå in! Varför inte? Det står bara save oss. Ah, blåkort! Håll och kör med mig! Vi kan inte gå in. Är du inne? Nej, jag är utanför. Hur kan du gå in nu? Vänta, kom. Så vad tanken är? Jag kan inte gå in, det står bara save oss. Vad kan du gå in på? Det fan vet jag! Byta vapen kan vi gå. Nej. Men spring upp här längs vägen så vet du, jag tänker. Det fan inte på mig, Erik. Det är skitmycket sånt. Jag vet inte han galet. Här ligger ju med en M4 också. Det är M4 över. AKS-74 kobra. Ah! Vet du hur mycket zombies det är? Men du kan tanka hur mackorna. Jag tror det. Du måste åka ställa det på ett speciellt sätt tror jag. Alltså, vet du hur mycket zombies det är? Så det där är inte bra. Försök gå in, stanna. Jag kan fortfarande inte gå in. Fuck, hur mycket zombies det är? Aj, jag skjuter! Aj, Charlie, den är snabbare. Vad? Han är här! Snubbe! Vem? Men fiende, vad fan! Vad är han? Inte huset, han... Jag kör iväg bara. Ja, gör det. Jag tycker han åt det. Jag dog, va? Nej, jag ser det på högen där. Det var en zombie som var alltid döda. Ja, där är du. Ja, det är någon här, eller? Nej, det är massa gubbar. Eller vad heter det som? Jaha, ska vi nu då? Arami. Follow me. Jag måste känna på ett effekt. Hur mycket zombies det är det? Tror du jag vill ta så mycket skott och döda alla? Fan, jag har en yxa. Follow me. Vad fan är andra däcket? Vart är du? Vet inte. Du bara gick iväg. Var är du? Min rotor. En däcken? Ah! Det var min rotor grejen. Här är jag däcken. Vet ett till däcken. Ligger inte in någon jävla container? Jag tror inte. Den är Tim, min router. Jag hittade. Okej. Okay. Vart är du då? Kom inte fort än nu. Vart jag är. Nu var ute vi var förut. Men jag fick in där du, stanna du. Kommer du eller? Ja. Va? Vad är det på ena vägen? Såg du det? Vill du ha hit dem? Nej, vill du ha hit dem? Nej, vill du ha hit dem? Min plats än. Ja, den är då fram här. Ja. Får du vara med i en rotor?
Nej, vad ska man där till? Det står en hel kaffe där. Och den här kollade, det fanns inget. Du måste springa dit, va? Ja, vi ska gå till gruvan. Ja. Då springer man här. Så springer man rakt över. Kolla garaget. Ja, det fanns inget. Det var typ en mjörd zombie springer. Jag måste ha toolbox, annars kan inte jag byta däck. Ja. Men du har inte min jävla toolbox. Spring först du. Spring och kollar. Exakt, det är jag. Jag häller kaffe här. Nej. Kom vidare hit då. Vi låter lilla höga tornet, vad fan det är. Det brukar finnas vapen. Ja. Vad fan glider omkring? Vad fan gör han? Ut inte, akta! Är det sniper? Push fail! Sådär. Vi springer bara fram till tornjärnen så bara kollar vi det. Det är typ en miljard zombies här. Nu går vi ner till kallet. Ah, tasty. Det är en grön pöl med vatten här. Det är ett hit avfall. Va? Det är ett hit avfall här. Vad då? Den här sprang. En relation? Ja. Jag stiger av er. Jag får sönder skolan. Han lever död, va? Har du om det finns något? Hagelskott. En Canadieri. Skoja. Canadieri, va? Vad har jag tagit upp nu? Broken GPS, what? Se vad det är till. Ligger en MP5 SD6 här uppe? Inga skott. Jag gick springa in bort och var förut i dammen. Fy fan, den här heter. Där har de missat människor i. Ja, åt höger. Ja. Han springer inte så. Jag blir en zombie här med en massa blod under sig. Jag höll ner. Jag hade bara sprutat en massa blod och blivit in i ett upphör under. Han bara, yeah. Döda snorken! Jag tror det är lättare att slå mixa nu också. Det är det säkert. Fyret, lite annan in-game-grej. Ja, vad för lite nu av Zäta. Jag vet inte vad det var. Det är en liten 11 där, eller en 9. Under hela skiten här, man ska ta med stegen då. Eller kan man ta den på sidan. En M10-14 för mig. En broken GPS. Vad sa sig det? Glock 17. Skott jag mig. Du har ju en M10-14 med 4 ammo eller något. Lägg ner en 600 på den för ett skott, ett mag. Förstår du, nu får du välja M16 eller M10-14. M10-14? Då tar jag M16 då. Va? Ska jag ta M16 då? Du får ta attacker då. Jag lägger M10-14 eller så får du ta en M16 med ett mag. Eller en M10-14 med 2 mag, eller 4 mag. M16? Då tar jag M10-14 istället då. En sexling i högst upp. Nej, visst, trenar jag bara. Så. Vad fan kill då? Vad fan gör du? Så det står rik om man ser i hörnet vid huset. Jag sa det slår svin. Det är en till kronoskott i huset.
Alltså vad snäckte jävla zombies med. Bam! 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 Så vart ska du? Var är tonen? Högst upp i tonen ligger. Jag kan hugga dig i huvudet. Jag får skjuta ner dig, hört brutalt. Det var den där beastliga jävla insekten också, men inga så här sikten eller någonting. Ja, det var den beastliga. Ja, det är obvious. Vart fan låg den T4 och Mag då? Skott? I huset, i ett hörn. I ett hörn? Ja. Varför kör inte med Wings? Den är ju massor mag. Den är typ inga skott. Det är fan 2-round grejer bara. Ja. 2-round slugs. Ja. Det kan inte ha civilan. Wind in the car. Ja. Jag ska inte jobba bil. Död då. Ja. Ska du åka? Vi måste springa. Har du ska åka? Ja. Fan vet jag vart är vi nära? Vi kan ju springa till... Nej, vänta. Nej. Sur vi går.